Jag vet. Alltså, jag är jätteglad i alla fall. Man behöver inte komma. Han kom i alla fall, han fick ju pinnen. Säkert någon som var lite snabbare. Ja. Men det är liksom, herregud. Tusa. Ska hon tävla ut? Hon tävlar ut, eller? Eller är hon? Ja, hon har bara en pinne. Ja. Hon tog den på debut. Ja. Det är så jobbigt. Nu vet alla, du får kolla på filmen. Ja.